Maskineriet. Nej, men bry dig inte om den där. Nej då. Jo, det kan du, snälla. Det kan du. Snäll, fantastiskt. Sluta upp med det då. Nej, men bry dig inte om det också. Där ställer du. Det beror, men han är lite för liten. Han är sån där ingenjör. Det får inte vara ett så år. Det är skillnad med Reddy Bonne. Elsa, men Elsa, vi andra kommer ju inget ihåg. Vi är den enda som kommer ihåg det här. Ja, det är väl jag. Ja, det vet jag. Mamma kommer in till det. Och så berättet. Vänta lite till mamma kommer in och så säger jag gör det. Det hade väl en vänta lite fast. En kolsmed, ja. Ja, det är en kolsmed. Det har blivit lite bättre öga. Tycker du det? Ja. Ja, ta en taxi imorgon. Det är akuten. Jag tycker inte om sådana maskineri. Det är akuten. Ja, men jag ringer nog in till. Nej, det är åkigt. Fan, vi betalar ju skatter till dem det. Ja, det får vi förstås. Du sätter inte upp något maskineri. Den där, det är bara skrot. Nej, och det är det där gäller. För Margit var hos mig en gång när vi är här. Och då har hon satt upp det där. Och så då kommer jag ihåg att vi pratade om Aina. Har vi pratat om Aina? Ja, det fick vi spela bort. Det var inget farligt. Det var inget farligt. Nej, men du ni hade kolsläden när ni kom upp på gården. Kolsläden? Ja, ni kom förstås i mars. Har du åkt häst ifrån Jenny då? Nej, nu åkte vi från station, det är en station. Ja, och pappa mötte från Övrum station. Ja, just det. Mm. Och då var ju den häst, för sen skulle jag gifta mig sen. Mm. Men Elsa, men den där färden ifrån Björka och ner när du gick före mig lite. Ja, det kan du tala om. Ja, det kan du tala om tycker jag. För det är ingen nu som lever som har varit med om. Mycket snö var det, det var rörkäver. Det var inga bilar eller lastbilar inte. En Ludde körde det, Kjär och Holger körde det. Och då fick jag ta den där stallslykta där. Först fick jag gå före Ludde ett stycke där bortåt Håkestad ifrån, vad heter det, Grågården här? Grågården, ja. Och gick före så kom hästa efter då? Ja, naturligtvis. Men jag hade ett par högkackade, fina lackskor hade jag. Det var 82 kängor så här uppe. 82 kängor? Ja, så hög var skorna. Ja, och en punkare idag. Ja, i alla fall då fick jag gå först och visa Ludvig. Mm. Och istappa, de var på den stora granen och det lilla teder på. De hade en glas, en spegel. Och så fick jag gå tillbaka och visa Holger vart han skulle köra med hästar. Så fick jag hålla på med den Grågården och Håkenstad. Ja. Och så när jag kom till Håkenstad där kolmörkt, ingen människa. Jaha, och där vi skulle ligga på, det hade vi tjävra. Vad varmt och skönt. Och inte kom in i köket. Och lagårdskarna uppe, och de var lite småhåliga förstås, men de var vänliga. Och det har jag aldrig varit för så gästvänliga människor. För då bjöd jag upp oss. Tilda. Och där hade vi palpbröd på kvällen. Och där stod vedskrubben och där stod potatis. Det åt svina där. Ja, det har aldrig smakat så gott som där på kvällen när vi kom. Vi hade mat med oss, men jag visste inte vad fan jag hade lagt det. Inte, fan, vi kunde inte följa med. Vi var före innan den där frun kom. Eller fröta kom. Ja. Det var ju bara 14 dagar när jag kom. Ja, men det var ja, först. Det var ju ordentligt i Håkensta förstås. Ludvig och jag. Vilket år var det? Vilket år? Ja. 23. Så skulle jag gifta mig då. Samma år? Ja visst, samma månad. Jag gifte mig då i mars 23. Det gick bra. Ja, det har gått bra. Jo då, men så kom då de Fanny och flika. Ja, hur var det? Ja, de kom upp då förstås. Och då var det lite bättre väder och flickade och bar in den där. Flickade var Margit då? Ja visst, en liten pralsäng hade vi där inne i hörnrummet där. Det var var kom det ifrån då? Kom det ifrån sjukhuset? Jenny. Jenny. Eller flytte precis då? Ja just det. Det var ju, vet jag, fan jag var hemlig
Hvordan ville han som Einar sa, ja. Lenge mer. Og, men Erik og jag kom ju vid en släde. Ja, ni kom lite senare. Vi var nerbäddade i hö. Ja. Men nej, Margit, de hade ju så mycket flugor. Ja, de kom väl på vatten på våren. Men vi la upp ungen där. Nej, visst. Ja. Men jag har sett det på vatten. Jo, snälla. Ja. Tal färdigt. Ja, vad ska jag ta med? Var la ni någonstans? Va? Var ni hemma då i Håkestad tog emot? Ja, visst. Och så fick jag värme. Ja, då när vi kom dit förstås. Ja. Då fick vi värme all sängkläder. Så jag fick göra bra senare uppe i spisen. Och hålla så här. Och ja, värme med det. Ja, de tar de bilar och fint. Jo. Så tar de, men han har varit med om lite. Ja, men åren har gått och jag växte upp. Och låg ni på golvet på natten? Ja, när vi hade ett par sängar. Vi hade kört dit nu, lite kan jag tro. Och så fick vi. Och Holger var så rädd om, för han hade haft ont i sitt öra. Men vad var det? Var det i mars? April mars, eller? Ja, just mars. Det. Var i mitt, ja, 14 mars så sa det. Gifte ni i påsk sen? 14 dagar då. Gifte ni i påsk sen? Ja, så var påsk. Den sista mars var det påskafton, då gifte jag mig. Och 5 år före var påskafton den näst sista mars, då förlovade jag mig. Så du var förlovad i 5 år? Ja. Så i år är det 60 år sedan du gifte dig, Isa. Va? Det är 60 år i år sedan du ja, gifte dig. Ja. Hörru du, vill du tala om, var du med på bröllopet när moster Berta gifte sig? Jaha, ja, det skulle jag vilja ha. Det var ett bröllop, hörre. Förstår du? Ja, tala om det. Var människor. Vi var 32 par marschalker i Västra Edskyrka. 32 par? Par, ja. Ungdomar. Bara ungdomar. Var de gifte också marschalker? Ja, det var äreporten och Esterfån, vad heter det? Det brukar lägga bilar där ute i Sörby. Sörby, det började airport, jag vet vad en airport är. Jo då. Och undan för undan. Det är sån här de sätter upp. Jo då, och ända ut i Tindre. Ja. Och det var inga bilar, det var fina hästskjutsar. Och fina hästar och fina seor. Maria är ju kvar här, det får ni sätta upp. Oh. Och fin ungdom, ja de var så granne varenda en. Ja. Det gick inte upp för häsken vad du tror. Fick alla dem de ville ha. Och vem hade du till mig själv? Bröllopet var det över 80 när han är borta här i Tindra. Det var bröllopet. Ja, stora, vad heter det? Bersår och tant Björke där. Och tant Lars Noah styrer. Och Berta och Jonny. Det var väldigt stiligt bröllopet, det sätter jag om. Vem hade du till mig själv? Jag hade den där Ville i Stockholm. Jaha. Han som har gjutit den där. Ja, Tarika. Det var det. Just det. Mm. Det var som jag trodde. Som du fick idag? Ja, det var som jag trodde. Allting hänger ihop. Det går runt bara. Ja, just det. Mm. Och då var de med Vännerbergsflickorna med där då. Det var fyra Vännerbergsflickor. Då var det en som hette Ture Jonsson utifrån Råka. Han skulle ha ju Vännerbergsflickor utifrån. Men de ville inte dela på sig av den. De skulle åka i sin skjuts. Från kyrka till Tindra. Och där satt Ture Jonsson ifrån Bråka med sin fina häst och fin åkvagn. Han hade en sån där jaktvagn. Ja visst. Det var lite märkvärdigt. Då ropar den där Ture Jonsson och Ludvig. Hör, sa han. Du har 4 syster, vi kan han förlåda Joda. Jo, då gäller det var ju syster. Ja. Hon hoppade upp och satt sig efter Ture och åkte ifrån ett kyrka till Tindra. Ja. Sen var det färdigt. Dansade ni på kvällen då? Dansade ni på logen eller då? Ja, det är logen. Ja, dansade ni? Ja. Ja, dansade ni? Hörde du, åkte ni hem sen och mjölkte och så kom tillbaka dagen därpå? Ja, det är klart. Ja, vi dansade mellan mjölken. Ja. Och det var ingen badare för då var tvättes och sköttes och var fin igen. Ja. Vad hade du för klänning, kommer du ihåg det? Jaha, det här vet jag. Jag hade någon skär klänning och så hade vi skär små. Och sätter hela klänningen ner så här hade. På Fanny så hade jag en blå sidenklänning, Lydia och jag. Ja, det hade jag aldrig 4. Men Lydia hade en mer ljusblå, hade Lydia och Hedvig och